jag skulle vilja säga att min roll har varit väldigt tillbakadragen. Jag är övertygad om att IFK Norrköping valde mig också i mitt sätt att se på ödmjukheten kring det som är sedan tidigare uppbyggt, att jag inte ville, hade någon anledning eller så något behov av att gå in och förändra saker till. Ja, Jens Gustafsson tonar gärna ner sin egen betydelse. Men fakta är att han har ett bättre poängsnitt än föregångaren Janne Andersson. Första förlusten i Allsvenskan med Gustafsson vid rodret kom ju först i den senaste omgången mot Djurgården. Och Norrköping är nu alltså med och slåss om guldet i år igen. Trots många skador och att man tappat namnkunniga spelare som Kujovic, Nyman och Traustason. Jag är lite förvånad att vi har gått så bra som vi har gjort med tanke på dem och framförallt de här långtidsskadorna vi har fått med. Samtidigt så har vi gjort det väldigt bra och tagit hand om de nya killarna väldigt väl. Och Jens har kommit in och gjort det jättebra också. Samtidigt så försöker vi spela rätt så likt, men vi har väl fått en annan dimension i vårt spel där våra omställningar går kanske en fortare idag än vad det gjorde förra året. Det finns små detaljer som vi har justerat på plan. Och det som kallas ledarskap som jag tror är oerhört viktigt att det sker på daglig basis med alla spelare. Och det är ju såklart mitt yttersta ansvar att se till så att alla känner sig betydelsefulla för vad som sker i klubben. Och att jag är mån om att alla ska må så bra som någonsin är möjligt för att kunna prestera så bra som möjligt.